Tjena! Jag ska prata lite grann om vad Docker är och hur vi kan använda det. Och lite hur det funkar under huven, det vi inte kan se. Till att börja med, vad är Docker egentligen? Själva säger de att det är en öppen plattform för att utveckla, för att skeppa iväg och för att köra applikationer. Och tanken bakom det är ju att kunna, oberoende vilket operativsystem man sitter på eller med, så ska du kunna köra en applikation i dess rätta miljö. Eller du utvecklar någonting som ska köras på en webbserver. Du vet specifikationerna för webbservern, vilken PHP-version, vilken Python-version sådär som finns. Du kan då bygga en egen Docker-container, en egen liten server kan man säga, där du kan sitta och utveckla den här applikationen emot. Och i den miljön så vet man att funkar det där, och då kommer det funka i en likadan miljö någon annanstans. Ett annat alternativ, det är att man paketerar och skeppar iväg hela containern, hela imagen kallas det. En image, vi kommer till det snart med. Att du bygger en hel image, du kan pusha upp den till Dockers egna GitHub. Och sen så kan någon annan ladda ner den, exekvera den, och då kan du ha flyttat in saker i den här. Det här paketet då. Så att det är en körbar instans av framförallt ett Linux-system som bara innehåller det som behövs för att din applikation ska kunna köras. Kortfattat. 2013 ungefär kom Docker på marknaden, och sedan dess har det gått som en raket rakt upp. Jag vet inte om det direkt finns några konkurrenter till Docker. Det finns ju säkert andra typer av virtualisering. När man kör en Docker-instans, eller när man kör en image, så kallar man det för en container, en behållare. Och det är precis vad det är. Det är en behållare med kanske en applikation och alla dess dependencies, alla beroenden som man behöver. Många av er kanske har hört talas om Hypervisor. Det är någonting som finns i Windows och som Windows framförallt använder när man kanske partitionerar hårddiskar, eller man kan köra VirtualBox. Det är också en slags emuleringsprogram. Det handlar om huruvida datorns resurser delas mellan applikationerna man kör, eller kanske flera hårddiskar och så vidare, och själva operativsystemet. Ett exempel är VirtualBox. Där är varje instans utav då den här virtuella maskinen har sina egna då allokerade ramminne, processorkraft och så vidare. Docker delar, så att har du 16 GB i RAM till exempel på din dator, så kan du köra många Docker-container, och de kommer dela på de här 16 GB. Istället för att du behöver låsa 2 GB till varje container eller virtuell maskin. Det finns olika typer av hypervisor också, men det ska vi inte gå in på här. Man kör Docker ovanpå sitt befintliga OS. Det är alltså inget eget helt operativsystem, även fast du kör igång kanske Linux eller framförallt Linux. Vilket operativsystem du har spelar ingen roll. Det är det som är så finurligt med just Docker, att du kan sitta på en Mac, du installerar Docker, du bygger din image, du kör din container, och sen så kan du skeppa iväg den. Du kan pusha upp den till Docker Hub kallas det. Sen kan du sätta dig på en Linux-maskin. Du kan ladda ner din egna image och du kan köra den containern, och det kommer funka likadant. Oftast ska jag säga. I den mån vi ska använda det så spelar det absolut ingen roll. Det enda som kan spela roll är när du startar din image, att vissa kommandon ser olika ut beroende på om det är på ett Windows-filsystem. Till exempel kommandotolken. Men där ska vi inte...
Där ska vi inte vara. Men det kan skiljas lite grann mot ett Unix miljö. När vi packar ihop det, när vi bygger imagen, så trycker den ihop allt som behövs, allt vi har talat om för att den ska ha. Det finns många färdiga som vi kan använda. Vi ska börja med att använda Ubuntu till exempel. Och den är ganska nedbantad, det är precis det som krävs för att köra igång den här containern då. Det är det som finns installerat. Sen kan man själva installera mer saker. Så att det är bara det som behövs som den skickar med, det är det som är tanken. Det är därför det tar lite mindre plats på hårddisken när vi sparar undan en image. En virtuell maskin som jag har i VirtualBox till exempel är mycket större, för den sparar ett helt operativsystem och en massa saker runt omkring som vi kanske inte egentligen behöver för att bara kunna köra vår applikation. Den använder mindre resurser, den delar kärna. Och det pratar vi om i en annan video, just vad kärnan gör, att det är spindeln i nätet som styr vilka processer som ska användas och fördelar RAM-minne och processorkraft och sådär. Delarna i Docker är framförallt då de här tre. Det är Docker Engine, det är själva motorn. Det är den som ser till så att det kan hända något. Och indirekt så är det den vi pratar med. Det är som en klient-server-förhållande. Att motorn är servern och sen så är vi klienten som använder motorn. Och det gör vi då genom Docker CLI. CLI, Command Line Interface. Det är ett kommandoradsprogram. Det finns Docker Desktop också. Ett GUI som man kan använda. Men det ska vi inte göra i den här kursen. Vi använder kommandoradsprogrammet, lite som DBWeb CLI. Och via ett REST API, det är alltså en uppsättning funktioner och metoder som vi kan använda, så kan vi styra Docker Daemon. Och den här daemonen, det är Docker D kallas det. Kanske ni stöter på någon gång när ni går igenom artiklar och dokumentation. Den ligger alltid och kör i bakgrunden på datorn, om Docker är igång vill säga. Så ligger den där och väntar och lyssnar på att vi ska ge den något kommando. Och det gör vi via REST API med hjälp av Docker CLI. Docker Registry, det är Docker Hub framförallt. Det finns lite olika, kanske mer inofficiella. Docker Hub går att jämföra med GitHub. Man skapar ett konto, man kan publicera och man kan ladda hem då images. De flesta stora, Ubuntu, Debian och alla möjliga du kan tänka dig, har officiella repositories där. Och då vet du att det är bra grejer du får ner när du kör. Och när vi väl använder Docker så pratar vi om Docker Objects. Och det är en image. Kommer det här kanske? Aha, vi kommer till alla delarna framåt. Objekten är images, containers, volymer och nätverk. Det blir lite svengelska, men vi kallar det för container. Den här körbara instansen. Docker Daemon, som vi sa nyss, det är Docker D kallas det också. Det ligger och kör som en liten process och väntar på att det ska hända något. På att den ska få några requests till API-et. Den lyssnar på requests via API, som sagt, via kommandoradsklienten. Den styr images, containrar, volymer och nätverket. Det är svengelska där med, säger jag. Precis, Docker Daemon. Ligger alltid och snurrar. CLI skickar kommandon. Det är som DBWeb CLI. Vi skickar kommandon till Docker D. Daemon som ligger och snurrar. Registry, där lagras alla images. Vi kan publicera och vi kan ha images lokalt. Och det kommer också strax hur vi använder då de lokala
kontra de publika. Default är det Docker Hub, det ska vi använda i kursen. Man kan skapa egna och så finns det vissa, som vi sa, inofficiella registries som man kan använda. Men vi kör på Docker Hub. Objekten, images, containers, volymer, nätverk. En image är det du laddar ner. Det är som en, det är hela paketet. När du kör imagen, då blir det en container. Så att container är då när imagen körs, när den är igång. Volymer, nätverk, det är någonting vi ska använda i kursen. Och kortfattat så är volymer, vi mappar en lokal mapp på vår hårddisk mot en mapp inuti containern. Och på så sätt så kan vi använda containern och den miljön som finns där i då. Nätverk, vi kan bygga upp ett nätverk så att de via sina egna kanaler, kan man säga, containerna, kan prata med varandra. Det kommer vi till också lite senare i kursen. Men de här delarna, det är då framförallt Docker Objects kallas det. En image då. Det är som en mall, en läsbar mall. Du kan inte skriva till en image, utan så fort du gör det så blir det en ny. Det är mall för att skapa och köra igång en Docker-container. Och den här mallen då talar om kanske vilken Linux-variant vi ska köra, vilka program som ska installeras och så vidare. Och när du bygger den då så installerar den de här grejerna i imagen. Och så kör du den, och då läser den här mallen, vad finns, okej. Okay. Vi kör igång det och då blir det en container. Det är ett lagersystem. Det kommer vi också se när vi väl kör igång våra container. Att det är massa olika rader. Och varje rad i, eller varje instruktion rad i imagen blir som ett eget lager. Och det är bara toppen som är skrivbar. Så där kan du då fylla på själv. Om du vill utgå ifrån en tom image. Sen så skriver du själv då bara det översta lagret hela tiden. Och varje instruktion. En instruktion är till exempel installera det här programmet. Har vi det på en rad i våran docker-file kallas det. Det kommer till också. Då blir det ett nytt lager i den här imagen. Då. Och det kommer vi också kunna se sen. På så sätt så kan vi använda flera olika images. Och sen så installerar den bara det som behövs. Den cachar en del grejer. Så om du installerar samma sak igen. Och sen så bygger du din image igen. Då behöver den inte ladda hem programmet igen. Utan då finns det cachat. Och då behöver den inte skriva ett nytt lager. Utan kan använda ett gammalt. Och på så sätt så bygger den upp hela systemet. Så att det inte tar en massa onödig plats. Utan de nyttjar varandra lite grann. En container, en körbar instans av en image. När vi stänger ner containern så förstörs den. Så att vi kan inte spara saker i en container. Utan då får vi antingen använda volymer. Eller så kan man då skapa virtuella volymer också. Men det är lite ett sidospår. Viktigt att komma ihåg, när vi stänger ner containern så förstörs den. Arkitekturen bakom, vi har olika kommandon i CLIT som då kan skicka till Docker D som är den här daemon som ligger och lyssnar. Som i sin tur antingen kollar lokalt eller i registryt, publikt. Så vi har en Dockerfile, det kommer i senare kursmoment. Det är en fil som talar om vad som ska hända i en image. Vi bygger den här imagen. Då tar en Dockerfile och så sparar den lokalt. Perfekt. Till exempel den här röda. För att publicera den så kör vi Docker Push. Då laddar den upp det till vår egna plats på Docker Hub då, om vi har ett konto. Docker Pull, precis som Git. Om ni, de flesta har använt det i det här laget. Då kollar den i default registry, Docker Hub. Finns den där? I så fall så laddar vi ner den och lägger den lokalt.
docker run, då letar den först lokalt. Finns den? Låt säga att det är den här röda igen. Finns den lokalt? Om då kör vi igång den och då blir det en container. Perfekt. Om den inte finns lokalt, då kollar vi på default registry. Finns den där? Ja, det gör den. Och då laddar vi först ner den och sen kör vi igång den och då blir det en container. Okej, okay, så vi har ju vår klient och man kan kalla detta för en server, det här beroendet. Och servern i sin tur ligger och lyssnar på alla requests och hjälper oss helt enkelt att hantera alla container. Perfekt. Coolt! Det var lite kort om Docker. Det ger sig när ni väl börjar använda det. Och det bästa med sådana här container är att man kan göra vad man vill i dem. Det är väldigt, väldigt svårt att förstöra någonting på er dator när ni är i containerna. Det går ju såklart, men då får man nog försöka paja det. Ha det bra!